du har ju pratat en hel del liksom om personer som har väglett dig, gett dig råd längs vägen. Vad har du för tips till andra liksom för att komma i kontakt med andra personer eller bara få, få råd från andra människor? Jag tänker att det är, det är egentligen bara att fråga. Att så här skriva på LinkedIn eller kontakta personen om den har en hemsida och så vidare. Men jag tror att det är viktigt att så här läsa på och inte bara göra det och sen så tar du på volley. Utan får du verkligen en tid med den här personen som du vill sitta ner och prata med så läs på, ha koll och liksom tänk ut vilka frågor vad intentionen med att jag vill prata med den här människan. För den ger ju det också av sin tid. Så två exempel är när jag startade mitt första bolag som då var agenturen så gjorde jag en lista med personer eller föreläsare som jag ville jobba med och Per Holknekt var då en av dem liksom i toppen. Jag tror att jag satt på Kungliga biblioteket i tre och en halv timme och skrev på det här meddelandet. Jag har fortfarande kvar en idag, det är så jävla långt. Och sen så fick jag bara att svara att så här, ja jag kan ses klockan 15 på torsdag typ. Och så svarade jag jättelångt igen. Varav han skrev igen så här, du eh, jag läser inte sånt som är längre än hela min mobilskärm. Så så här, en indikation på att så här, du skriver för långt, lugna ner dig. Eh, men han blev min andra kund och vi jobbar än idag tillsammans och liksom är jättegoda vänner. Eh, men där var det egentligen såhär, jag, ja, jag bara chansade. Och sen har jag absolut fått jättemånga nej. Eh, under åren. Ja. Men ett annat exempel är David Sandström som är vem då, marknadschef på Klarna. Ja. Eh, skrev också till honom när jag skulle lansera varumärket av Booky mm. eh, och egentligen bara så eh, skrev lite kort om att säga jag gjorde det här, då tog jag per-exemplet. Det blev en jättebra match. Eh, har du en kvart som jag kan få låna av dig? och Sen så kopplade han ihop mig med sin assistent. Vi körde ett kvarts liksom Zoom-möte där jag hade verkligen så här, tydliga frågor vad jag ville få ut. Jag fick svar på dem och jag tror att han tyckte det var lika kul som mig. Att så här, nice. De är ju experter. Och Det är väl klart att man vill dela med sig eller hjälpa andra. Men så här, läs på, fundera på vad intentionen är liksom och sen våga fråga. Och var beredd på att du får ett nej, men det är inte personligt. Här ja. kan jag tänka mig att det är många som är lite rädda för just de här nejen. Att man, man drar sig från att skriva för oh, vad händer om jag får ett nej? Vad, vad har du för tips och rekommendationer för att hantera det? de nejen som man kommer att få? Det var efter att jag hade fått in Per så hade jag ju så här... Jag var lite så här high on life, så då skrev jag till ganska många och det är en föreläsare som hon svarade på mitt mail och egentligen så här, jag, är inte, jag har aldrig varit duktig på skolan men jag har andra kvaliteter som så här, jag är väldigt så här eh, street smart och så här hej då. Eh, men hon granskade mitt mail mm. och så här förklarade för mig hur jag skulle typ formulera mig och så vidare. Ja. Eh, och så fick jag då ett nej för att jag borde ju ha haft väldigt bra koll på hennes business och så vidare. Mm. Eh, jag blev jätteledsen då, 26 mm. år gammal och bara så här, nej det kommer inte gå. Idag är jag så här, jag har inget agg mot personen, men jag väntar på den dagen tills den här personen kommer att höra av sig. Och det har bara blivit en drivkraft för mig istället. Och så här, inte ta det som... Så här, då tog jag det väldigt personligt. Mm. Idag är jag mer så här... Ja, hon hade kanske en dålig dag. Ja. Och den tror jag är bra att påminna sig om. Alltså, vi är alla människor. Även de här personerna som vi ser upp till är människor. Och kommer att ge oss svar där de kanske... Man önskar att man fått något annat svar, men de... Ja. Kanske också ha en dålig dag eller någonting annat som skaver på något sätt. Ja, och sen att det ska liksom, det är så mycket som ska klicka för det är ju två människor. Hon, ja. För henne kanske det var så här, man ska kunna skriva skillnaden på det och dem. Medan ja. jag är så här, bara att vi har en diskussion om det i samhället idag, hur man ska skriva det och dem, är så här, ja, det, är ja. en ganska, det är inte så jävla självklart. Nej. Det är kanske inte är det som kommer att övergöra hur bra affärer du kommer kunna dra in till henne. Tänker jag. Nej. Så det är mycket som ska sägas Sen är det också så här, lite tur och timing. Mm. fast ju fler gånger du testar, desto mer liksom, ökar ju sannolikheten att du har lite tur. Det, det där är en intressant korrelation. Ju, fler, ju mer man verkar göra saker, desto mer tur verkar man ha. Det är spännande. Ja, det Gunde Svansson sa det, va? Ju mer ja, jag tränar, desto mer tur har jag. Exakt. Jag tror att Ingemar Stenmark kan säga samma sak. Ja, det var, det var kanske han som sa det.